Hej och välkomna tillbaka till vår samtalsscen här i Textile Fashion Center idag under Textile Fashion Center Day. Det här börjar närma sig slutet i ett väldigt spännande och intressant program som vi har haft under dagen med samtal med personer från alla möjliga områden inom textil och mode som är experter eller designers och en rad andra yrken som har mycket kunskap om de här branscherna. Och vi spelar in det här så att om man har missat någonting eller vill se det igen eller se alla så kan man hitta dem de närmaste två veckorna på textilefashioncenter.se, alla de här samtalen. Och också lite andra samtal som har spelats in, bland annat besökare runt omkring här i centret och andra utställare under dagen. Så välkomna in på textilefashioncenter.se för att se och höra mer där. Men nu är det hög tid att gå över till mina nästa gäster, eller våra nästa gäster. Och det är Erika Berglevin och Jennifer Dutton som driver företaget Fashion Factory som har sitt företag här i Textile Fashion Center i ett av kontorshotellen. Det är så att Textile Fashion Center består ju av en mängd verksamheter som verkligen har textil och mode som sin kärnverksamhet på ett eller annat sätt. Och det är staden och högskolan i Borås som är fundamentet i det som centret erbjuder. Med att de har tagit hit sina verksamheter inom textil och mode. Vi har också kontorshotell med en mängd mindre företag här. Alla har inte textil och mode som sin verksamhet. Men Fashion Factory har det, vilket man ju väldigt väl hör på namnet också. Och jag tycker det skulle vara jätteintressant att få höra både lite grann om ett företag men hur det är att vara i Textile Fashion Center när man är i branschen, om man säger så. Så Erika, vill du berätta med och berätta? Vad erbjuder ert företag? Jo, vi är en total entreprenad inom mode och textil, så vi erbjuder allt från idé till färdig produkt. Antingen hela paketet eller att man skräddarsyr en lösning till kunden att ja, vad man vill ha hjälp med. Design, produktion, tekniska skisser, mönsterkonstruktion, vad man behöver hjälp med helt enkelt. Väldigt brett alltså. Väldigt brett. Hur länge har ni funnits? I 2019 i denna formen. Ja. Om man gör så mycket som ni gör så låter det som att man borde ha en väldigt gedigen bakgrund inom branschen. Hur ser den ut? Om vi börjar med dig, Jennifer. Jag började 93 egentligen på Nordiska Designskolan. Heter det? Nordisk Designskola. Ja, Nordisk Designskola. Nu heter det något annat. Men... så då var det 93-94 där, ett av de första åren. Och sen började jag på Max Scott 94 som designassistent. Och blev kvar och blev designer och jobbade i 14 år på Max Scott. Hade en liten avstickare på Ted Nicol och hamnade på Trofé och träffade Erika. Och sen blev det Fashion Factory. Och när vi började 94 på Max Scott så jobbade vi ju med slow fashion innan det var ett begrepp. Det var, då jobbade vi med tanken bakom varje design, kvaliteter. Ja, slow fashion helt enkelt. Ja, slow fashion. Mm. Alltså att verkligen tänka igenom. Jag tänkte, precis, varje kollektion kvalitet. Skulle gå in i nästa kollektion och allting skulle kunna kombineras. Och det som vi har tappat lite idag. Mm. Och det är det som ni också är inne på i ert företag. Det här med det kvalitativa och långsiktiga. Mm. Det vill ni bidra till. Mm. Precis. Vad är din bakgrund, Rika? Jag är härskräddare i grunden, är utbildad och arbetar kort tid med barnkläder och sen utbildade jag mig på också på Nordisk Designskola. Som heter Nordiska Akademin. Nordiska Textilakademin. Ja, som man kan, sitter här. Ja, som finns här och man kan träffa dem både på övervåningen och här på motsvarighet idag. Ja. Och sen har jag jobbat på olika företag här i, runt om i GEFA bland annat med på deras, haft hand om deras herrkollektioner. Jag har varit på Parnas Emporio och på Prata Group och så träffades vi på Trofé där vi kom på detta. Så ni har mångårig och bred och bra bakgrund för det som ni gör helt enkelt inom Fashion Absolut, Factory. Det känner vi. Så ni som ni säger, ni är totalentreprenör. Man kan komma till er med nästan vad som helst som man skulle vilja ha hjälp med. Inom ert företag. Är det så att ni också båda två jobbar med allting eller har ni lite olika roller? Hur har ni delat upp det i ett företag som ert så här i lite startskedet?
ja, vi försöker dela upp så att vi tar, vi har olika kunder, olika kundprojekt. Och Erika har ju varit lite mer på herr och barn och jag lite mer på dam och bad, kan man väl säga, underkläder. Så vi försöker dela upp kunderna oss emellan. Sen gör vi ungefär detsamma. Vi har några små praktiska saker som vi delar med på, som det inte faller mellan stolarna. Ekonomiarbete. Ja, precis. Sociala jag kanske har lite mer ekonomi. Och du har lite mer sociala medier. Ja. Men det är mycket kundkontakter förstås. Mm. Vi var lite inne på det inledningsvis när du började prata bland annat om det här med slow fashion. Men vad driver er i ert arbete och i ert entreprenörskap? Vad strävar ni efter i de kundrelationer ni har och det som ni faktiskt uträttar i ert företag? Ja, men det var ju det som Jennifer var inne på här innan, just slow fashion. Att vi vill ta tillbaka plaggets värde. Att få konsument att förstå att det finns ett, ja, en tanke bakom varje plagg, ett värde i plagget. Att det finns någon som har gjort en design, ritat ett mönster, tagit fram produkter. Alltså det finns en människa som syr. Det finns, oavsett om plagget kostar 79 eller 799, så är det samma resa plagget ska göra. Och det har lite glömts bort i den här konsumtionshetsen som är nu. Så. Vi pratade om det i en tidigare intervju här, det här med att det är många händer som ett plagg eller en textil passerar innan det faktiskt hamnar hemma hos en själv i ens egen garderob eller ett eget skåp. Precis. Och det där har ni stor respekt för och vill återskapa, kan man säga. Ja, precis. Hantverket bakom. Hantverket bakom, ja. Och nu finns ni här i Textile Fashion Center. Mm. Hur länge har ni haft verksamheten här utav de här åren ni har varit verksamma? Ett år kan man säga nästan nu. December är det ett år. Vi har alltid haft som mål att vi ska sitta här, för vi älskar det här huset. Det är mycket energi och så. Men nu har det ju tyvärr varit ett år som inte har varit, det var ganska tomt här, men vi har varit några tappra som har suttit här ändå. Nu har det tagit fart igen, kan man ju verkligen säga. Ja. Så, nej, men det, ja, vi tycker det känns väldigt bra att sitta här. Väldigt. Så vad är det för fördelar eller styrkor för er med att sitta här? Alltså, dels som du sa, den här kreativa biten, att man blir inspirerad varje dag. Det är väldigt roligt att gå till jobbet, tycker vi. Sen har vi ju, det finns så många branscher, vilket vi tycker är en fördel, att det inte bara är textil, utan vi knyter kontakter, nya kontakter varje dag här. Vad man än behöver så finns det alltid någon granne man kan gå och fråga, eller det är suveränt. Sen tycker vi ju också att vi har ju även tillgång till syateljén som är guld värt i vårt yrke, att vi kan gå ner och fixa lite om det behövs, och konferensrum och, Så det är som en community, och ni bidrar säkert mycket till andra, men ni får också input och stöd från andra. Mycket nätverk, jättebra. Vill du lägga till någonting, Erika, om fördelarna med att sitta här i centret och jobba? Nej, men jag tror vi har täckt in det mesta där nu, men det är bara sån energi. Så ni tror att ni kommer att hänga här ett tag till? Absolut. Ja. Nu har vi sittat in oss på ett nytt kontor. Ja, det är bara någon som sitter där nu. Tusen tack för att ni kom hit och berättade om er verksamhet och om hur det är att sitta här. Lycka till nu med Fashion Factory, verkligen. Och vi ses här i centret. Tack så mycket. Tack.